Du lyssnar till Gröning och Blomgren utanför, en podcast producerad av Svenska Epoch Times. Ja, välkomna till podden Gröning och Blomgren. Har vi en repris? Det kan du hoppa upp och sätta det på. Det är faktiskt första gången som en gäst återkommer här. Men vi motiverar det med att vi hade lite burkigt ljud och körde på distans förra gången. Så den här gången har vi noga sett till att få Christian Sandström i studion. Välkommen Christian! Tack Jan, tack Lotta. Roligt att vara här med er. Vi hade jättekul på telefon sist vad jag minns, så att det här kan väl bara bli ännu bättre. Det hoppas jag. Och Vi gör som vi brukar, rakt i det kalla vattnet. Du har gått och blivit lite viral här de, på sista tiden därför att Christian och Christian, mm. den andra har efternamnet Steinbeck, har roat er med att ladda hem årsredovisningar från alla svenska vindkraftföretag mm. från 2010 till idag. Och Ni har upptäckt bedrövlig läsning där man måste ha röd färg på siffrorna. Det är mörkrött, alltihopa är vad vi har sett. Så att det här är Kristian Tyrann och Kristian Tyrann här är väl så vi blir betraktade när vi gör det här. Men det är ganska okomplicerat det hela. Vi har plockat ner årsredovisningar som är offentliga handlingar i vindkraftsanläggning efter vindkraftsanläggning i vårt avlånga land och det här är alla större vindkraftsanläggningar från 2010 och framåt. Så den här jätteexpansionen då av vindkraft under 2010-talet och framåt, den täcker vi här. Och det här är, det är bara sekundärdata. Det är siffror ifrån årsredovisningarna, det är omsättning, det är resultat, det är räntor, det är antal anställda, det är aktiekapitalet, det är lånen och så vidare sånt där företagsekonomer tycker är kul, men många andra tycker det är rätt tråkigt. Ja, och det, detta är alltså uppgifter som företagen själva skickat in till Skatteverket mm. och som en revisor har granskat. Absolut. Mm. Mm. Ja, vad har vi hittat för resultat? Då? Vad hittar vi för någonting här? Jo, vi hittar att i genomsnitt är förlustmarginalen efter finansiella poster under åren 2017 till 2022. Den är alltså minus 39,4 procent. Det är alltså det som är förlustmarginalen. Totalt har de här olika vindkraftsanläggningarna förlorat 13,5 miljarder kronor på en omsättning på 34 miljarder kronor. Och Det här är ju marginaler och siffror som är svåra att greppa och föreställa sig. Så att Vi har räknat och vi har kontrollräknat och kontrollräknat och i den här artikeln i Kvartal då, då valde vi ju bara ta några print screens på resultaten för olika eh, anläggningar så att människor får se. Ja, men det ser ut så här. Man kan, man kan alltså omsätta 40 miljoner och ha en förlust på 200 miljoner till exempel. Det låter ju inte klokt, ursäkta att jag säger Nej, det är svårt att greppa. Ja, det är svårt att greppa. Mm. Ja. Eh, vi har ju då, vi blir bemötta med ett antal frågor och en del synpunkter. Mm. Ja, Det som får mig att reagera här är att det kanske händer att ett företag har en förlust på 40 ett år, men då är ett sådant läge, det är ju totalkris, du kan inte göra det med ett par år och sen är du ju bankrutt. Va? Mm. Men att det är genomsnittet i en hel bransch. Mm. Hur, finns det överhuvudtaget något exempel i den ekonomiska historien på att en hel bransch uppvisa siffror av den här typen som skulle få ett vilket enskilt företag som helst att konka på bara ett par år. Jag har aldrig sett något liknande och jag är forskare som har ägnat mig åt att förstå olika branscher de senaste 15 åren. Christian Steinbeck har ju en annan sorts erfarenhet, han har ju varit ekonomikonsult och nyckeltalsanalytiker i 25 års tid. Han har räknat på allt ifrån silburkar till chipsfabriker, till hönsnätsfabriker till, och han, han är lika hänförd som jag. Aldrig sett någonting liknande. Men vad innebär det här? då? Det måste ju innebära att många företag är nära konkurs då, eller? Ja, vi gjorde en uppföljande analys. Den här första texten då den kom i kvartal förra, förra veckan. Och, eh, sen gjorde vi en uppföljande analys i Affärsvärlden där vi ställde oss frågan hur stor andel är konkursmässig och hur definierar man detta? Och Sättet vi gjorde då, det är att vi tittade på aktieägartillskott. Ett aktieägartillskott är ju inte en ny nyemission, att du injicerar nytt kapital, utan det är att du kastar in pengar i ett bolag för att det överhuvudtaget ska kunna betala sina räkningar. Det är alltså företagsekonomins akut blodtransfusion för att hålla liv i patienten. Och... Eh, om man gör det, då är man konkursmässig och man kastar in mer pengar för att någonting ska överleva. Det är enda anledningen. Det är väldigt ovanligt i andra branscher. Då ser vi alltså under den här tidsperioden, 2017 till 2022, 49 av alla vindkraftverk har då funnits i företag som har gjort aktieägartillskott på det här sättet. Annorlunda uttryckt, hälften av alla vindkraftverk har varit konkursmässiga under den här tidsperioden. Du, det finns väl många saker det beror på, eller hur? Alltså subventionerna har försvunnit, har de inte det? Ja, vi kan komma in på orsakerna lite grann här så småningom tror jag. Eh, vi har ju fått några invändningar här. mot, ja, mot de, här, de, och de, de kan vara intressanta att ta. Eh, en är att ja, men det är bara de här kinesiska, det är bara Markbygden 1 och de här kinesiska Eh, anläggningarna. Då. Och det är 3,5 miljarder de här halv. Det betyder ja, det är en del av problemet. Men det är absolut inte hela problemet, utan det är kvar 10 miljarder. Vi ska försöka förklara här. En annan invändning vi har fått det är ja men det är väl inte så konstigt när vi har en så kraftig expansion och man i början håller på att skriva ner betalar av på sina lån. Det är klart man inte gör vinster i början, det kommer ju sen. och Det är en invändning som förtjänar att tas på allvar och som man kan titta på. Och Det har vi gjort, så vi har tittat på är det så att de vindkraftsanläggningarna som då är driftsatta tidigt i det här intervallet är mer eller mindre lönsamma än de andra. Så De som är grundade 2010, kan man ju tänka att de borde, om det här stämmer, vara mer lönsamma under perioden 2017-2022 än de som är grundade 2015. Men så är det inte, utan alla går med förlust och alla går med stora förluster oavsett när man är startade. Men alltså... Det stämmer helt enkelt inte. Och det, det, är liksom, det, det är en hypotes och så får man titta på den och nej, så är det inte. Men hur länge har de gått med förlust? Då? Alltså, hur länge, alltså, precis det här som Jan sa, hur länge har de gått med förlust? Hur länge kan de gå med förlust? Eh, de har gått med förlust under hela den här tidsperioden och vissa år har det varit mer, andra år har det varit mindre. Eh, men eh, det, är, det är så här det ser ut och eh, de hade gått i konkurs om det inte gjorts sådana här aktieägartillskott på ibland miljardbelopp och Då är frågan, varifrån kommer de? Och det här kan ju pågå i fem år till. Det går att hålla på med akuta blodtransfusioner i fem år till. Frågan som infinner sig är, varifrån kommer de här pengarna? Ja, det, det framkommer inte alltså. Eh, då är det ju så att under den här tidsperioden ser vi också en snabb expansion av utlandsägandet. Alltså kapitalet kommer ut från utlandet. Och Det har inte jag någonting emot per se, men hur förstår vi det här? Enda sättet jag kan få ihop det här det är att det är stora mängder statliga pengar ifrån andra stater som är garanterade. Det är olika kreditgarantier, det är olika billiga lån eller rena bidrag från EU, från tyska staten, från holländska staten, från Luxemburg och så vidare. Det är därifrån pengarna kommer. Det måste vara på det viset. Du kan inte förklara det här med att det är privat kapital som går in i det. Det går inte. Men det kan man koppla ihop till de som äger det, då, eller hur? Ja. Ägandet då ser ut på det viset att vindkraftsanläggningen den heter Björnberget eller någonting sånt där, Bullerby härligt svenskt klingande. Och den finns ju någonstans i, i Sverige och sen är den ägd via ett bolag i Tyskland. Eh, och Det är därifrån som det kommer ett lån. Eh, så Kapitalet kommer ifrån det här tyska bolaget. Varifrån det tyska bolaget har fått sitt kapital för det här lånet? Det är ju nästa fråga. då. Mm. Och Det behöver vi bena ut. Nu ska vi eh, skära ut mer analyser ur det här. Vi ska titta på lånen, eh, hur, hur mycket skulderna växer, hur mycket eget kapital det här är. De är ju finansierade på det sättet, de här anläggningarna, att eh, i regel är aktiekapitalet 50 000 kronor. Alltså, de pengar bolaget själv satsar är då 50 000 kronor som man kan förlora. Ja, som ett aktiebolag. Ja, det är, det är en Volkswagen Passat som har gått 20 000 mil ungefär. Mm. Det är 50 000 spänn man riskerar själv. Och sen är ju flera av de här, de kan ju nog ha lån på en miljard. Så tänkte jag att du satsar själv motsvarande en Volkswagen Passat och sen har du ja men motsvarande kanske 50 villor i lån. Det skulle inte funka mm. på något annat företag. Det funkar ingen annanstans i samhället. Överhuvudtaget. Nej, och det kan inte funka i någon kommersiell bank. Jag menar, vilken bank lånar ut en miljard till en investerare som själv lägger 50 000 i egen ficka och inte förlorar mer än så ifall det hela konkar? Precis. Det är så mycket av det här som går rakt emot all beprövad ekonomisk erfarenhet och allting om hur krediter fungerar. Det är så mycket. Så det enda sättet du kan förklara det här med, det är stora mängder other people's money. Det, jag, jag kan inte förstå hur det skulle vara på något annat sätt. Alltså, har ni inte fått någon reaktion från någon ansvarig inom regeringen till exempel? För att om det är otroligt mycket mark och exploatering i Sverige av vindkraft och bolagen går så här dåligt så borde det ju vara ett, en, också en röd varningsflagg. Ingenting hittills har vi inte fått. Det har vi inte. Vi, vi märker ju motståndet mot att greppa att det, att det är så här, att det kan vara på det här sättet och vi har ju själva haft svårt att, att förstå det. Men, men vi förstår inte heller var vi skulle ha gjort fel för att det är bara addition. Det är en Excel-fil och det är en databas och Christian Steinbeck han är väldigt duktig på att bygga upp det här på ett systematiskt sätt så det går att analysera och skära längs olika dimensioner. Men, men i grunden, det är bara offentligt tillgängliga uppgifter. Och dessutom som borde vara riktiga då, efter alla, eftersom alla procedurer har förut, liksom, och regler ja. ja, och dessutom den övergripande bilden har man ju även i andra länder. Jag känner till en liknande studie som gjordes för några år sedan i Storbritannien. Och de, de såg också omfattande förluster, inte riktigt i den här kalibern. Och Den förklaringsmodell de hade var att man hade gravt underskattat kostnaderna för driften. Där, där hade man haft glädjekalkyler för vad, vad det skulle kosta att bygga anläggningarna och hur länge de skulle hålla. Och Det visade sig att de, de kostade mycket mer att bygga, de kostade mycket mer i underhåll och grejerna höll inte så länge som man trodde. Så det var ju höga reparationskostnader och utbyteskostnader. Men den, den bild ni visar är ju att det ser ju ut som avancerade finansiella transaktioner också är med i spelet någonstans. Mm. Och Det är svårt att bena ut hur mycket det är av det ena eller det andra. Men vi får ju bilden av att mängden vind är överdriven. Och Man, man har helt enkelt inte haft så mycket intäkter som man hade räknat med. Det blåser inte så mycket som man har trott. Och de har... Jag tror kinesiska staten här, de här kinesiska ägda enorma haverierna i Norrland, är, de har köpt grisen i säcken. Eh, och det, det kan man förstå. Man ger det in i ett främmande land och, och en främmande teknik och, och främmande politik och sätter igång och bara köper jättestora mängder vindkraft. De hade nog ingen koll på vad de, vad de gjorde. Eh, men... Eh, de har inte haft lika mycket intäkter som man hade trott och det slår ju stenhårt på marginalerna. Sen har vi ju sett att vissa av de här anläggningarna är ju... Det är ju skattesnurror. Det är ränteupplägg som är väldigt kreativa. Man kan se hur de gör ett nollresultat om de hade debiterat en rimlig ränta till sig själva, till, till moderbolaget utomlands. Men sen har de en ränta till sig själva på en 6, 7, 8, 9 procent. Och då åker det ut en massa pengar ur bolaget i räntor till morsan, säger man då, mamman, moderbolaget i, i Tyskland eller så. Och Sen går bolaget med en jätteförlust. Och det, Den förlusten är ju så att säga en, det är en finansiell konstruktion som innebär att du tömmer bolaget på pengar. Och Det kan ju vara ett sätt att tjäna pengar på att göra förluster. Så vad i det här är finansiell ingenjörskonst i förlusterna och vad är det faktiska förluster på grund av inkompetens och vad är förluster på att man har blivit lurad? Det, det är svårt att säga. Men det är många faktorer. Det måste vara det. Mm. Jag tittade lite nyligen på siffror från branschorganet i Sverige där man då angav vad som är typisk vindstyrka. Och Det visade sig då att då låg man väldigt nära världsrekordet bland uppmätt. Så att säga. Nu pratar jag inte om meter per sekund utan jag tittar på hur stor andel av vindens energi man lyckas utnyttja. Det, det är verk i världen som har mest uppmätt kapacitet ligger på Nya Zeeland. Och det svenska branschorganet anger som ett snitt för de svenska verken bara ett par, tre procent under världsrekordet. Man ligger konstant och nosar på världsrekord? Ja, i genomsnitt för alla verk. Det, det där får ju mig att börja på misstänka att det där är nog en glädjesiffra. Ja. Menar du det? Och om, om, inve, om investerare har läst den siffran mm. och sagt oj, blåser det så här i Sverige, vad bra, nu smackar vi upp vinstnurror här. Då kan de nog bli lite ledsna i plånboken efter ett tag. Mm. Eh, det, det verkar rimligt att det är på det viset. Det... Men, men vi ger ju massa fördelar. Nu ju, alltså, på olika sätt har vi ju gjort det till de här bolagen som, som, liksom, det, jag menar, som, som, ja, som etablerar sig i Sverige. Först hade de alla liksom, bi, alltså de här stöden då, liksom bidragen och, och liksom bidragen. Liksom, alltså, alltså just det här utländska ägandet, alltså, hur de liksom, ja, också när det gäller elpris om man kopplar in Google och allt och mm. sånt där. Så de, får ju, de får ju enorma fördelar. Mm. Och vi har ju överhuvudtaget inte en diskussion om det här utländska ägandet i landet. Nej, det har det ju inte varit. Jag skrev ju fem, sex artiklar i Göteborgsposten om den här kinesiska ägda vindkraften ja. och började ja, krafsa lite på ytan i, i alla fall. Nej, så, så är det. Det har hänt väldigt mycket på väldigt kort tid. Och, eh, vill man förstå det här med lönsamheten och varför, hur det kan uppkomma sådana här glädjekalkyler också, eh, så ska vi komma ihåg att någon har också tjänat på det här på riktigt och det är ju projektörerna. Det är de som anlägger vindkraftsparker, som det heter, och vindkraftsanläggning kan man, kan man säga. Eh, för de känner ju på att eh, sälja den till ett så högt pris som möjligt. Det ligger i deras intresse att överdriva mängden vind eh, på olika ställen för det ökar ju betalningsviljan hos olika köpare av det. Och OX2 och Eolos Vind har ju varit lönsamma bolag under den här tiden. Eh, I artikeln här eh, i Affärsvärlden som vi publicerar så tog vi och satte in rentabilitet på eget kapital för vindkraftsanläggningarna och satte in OX2s rentabilitet på eget kapital i samma graf. Och Det är ju en skillnad på en 20-30 procentenheter konstant. Alltså Det ena är lönsamt, det andra är olönsamt. Alltså, ursäkta att jag säger det, men alltså, jag tycker det nästan lika likna korruption. För att om man, om man tittar på de här då, etablerarna, de som liksom anlägger hela alltihop, så har ju de all hjälp de kan få av lagstiftning, av staten, av politiken. Man ska göra allt för att... Liksom, man, ett av var man ju till och med beredd att ta bort det kommunala vetot. Mm. Ja, och nu, om, nu har man ju ändrat sig på det och, och nu ska de få ett, en sport eller ett badhus. Mm. Eller, och Dessutom så får ju kommunerna bidrag från regeringen som ofta är hemlighet. Man får inte reda på alltid hur stora de är, de mm. vägrar ju tala om. Och Dessutom är det då ofta då politiker som har suttit i riksdagen som numera har blivit kommunpolitiker och framförallt den här lojaliteten man har inom partierna, att man gör som husse säger. Mm. Ja, det, för mig luktar det lite korruption. Ja, vi, någonstans får vi ju ställa oss frågan. Eh, jag, jag brukar prata om det här med syltburk. Va? Mm. Stor syltburk med gratis pengar, bidrag och annat och Det skapar vissa beteenden, det premierar vissa beteenden. Tecken på det här är ju var alla ex-politiker hamnar. De hamnar som olika typer av PR-konsulter. De jobbar åt de här, som jag kallar det, bidragskapitalister. Det är alltså företag som sätter i system att, att göra vinster på det offentligas bekostnad och eh, jag pratade med Christian Ekström på Skattebetalarna. Han uttryckte det väldigt bra. Han sa att ja, men problemet kanske på 70-talet, det var ju att riskerna var privata men vinsterna var socialiserade. Det fanns för lite incitament att bygga riktiga företag och det vi har nu istället, det är ju att riskerna och kostnaderna är socialiserade helt på det här området och vinsterna är privatiserade. Och Det, det, är, och, det är inte en fungerande marknadsekonomi det heller. Det är någon sorts toxisk bidragskapitalism det, det är frågan om. Mm. Eh, det, nu har vi alltså en hel bransch som blöder. Men en hel bransch som aldrig hade funnits om det inte hade funnits en massa skattepengar och ett politiskt tryck att trycka fram den. Det har ju varit något av en återkomst. Det är flera poddar, till exempel Henrik Jönsson nämnde ju det att vi har en slags återkomst nu av aktiv statlig industripolitik. Att nu ska staten in och styra. EU har lagt ut 1000 miljarder euro. 10 000 svenska miljarder kronor drygt i olika stödåtgärder åt för att få igång Europa och staten ska in. och Vi har den här amerikansk-italienska rockstjärneekonomen eh, Mariana Mazzucato som tar en miljon för föredrag där hon står och talar om att egentligen allting bra här i världen är för att staten har varit inne och betalat hela med skattemedel. Eh, ser vi liksom en, en återkomst nu då? och är det verkligen så att när staten tutar och kör då blir det bra business? Mm. Det här är sagan om industripolitikens återkomst. Det är det. Och, eh, man kan ju säga så här att vi lärde oss den hårda vägen under 70 80-talet att det här inte fungerar. Staten och kapitalet i samma båt. Eh, det blev varven, det blev textilindustrin... det Står blev ja, Konstgjord andning, kasta bra pengar efter dåliga pengar. Eh, ner med offentliga pengar i privata fickor till branscher som inte var lönsamma. Och under 80-talet fortsatte det här genom devalveringar. Då, eh, och, och hålla på att dopa exportindustrin genom att, att sänka valutan. Eh, det nådde vägs ände. Vi kraschade tidigt 90-tal och eh, la om eh, riktning i, en, i den ekonomiska politiken. Och Det gjorde man nog i stora delar av Europa. Den trenden fortsatte fram till finanskrisen. Eh, finanskrisen blev vändningen. Sen har det varit enorma stimulanser, enorma underskott, eh, väldigt låga räntor och bara ut med mer pengar, stimulera mer, spara inte. Och Det är klart att den här politiken skapar ju också ett behov av legitimerande röster. Här har ju då Mariana Mazzucato, hon skrev den här boken 2013 The Entrepreneurial State och sen Mission Economy, uppföljaren som säger det här att staten ska göra sådana här bold moves in i nya områden och eh, månlandningen är ju det stora fina exemplet då. Att vi, på samma sätt som vi satte en människa på månen och det skapade mängder av positiva ringar på vattnet av teknikutveckling. Varför ska vi inte ha en månlandning för att bota cancer? Varför ska vi inte ha en månlandning mot hemlöshet? Varför ska vi inte ha en månlandning mo mot CO2, varför ska vi inte ha... Och så vidare. Så att Det här är det nya svarta och har varit det i accelererande grad sedan finanskrisen. och Det är så här de här coronafonderna, coronapaketen från EU också har blivit marknadsförda. Då. så att Vi befinner oss mitt uppe i den här eh, renässansen nu. gör vi. Grön omställning. Mm. Mm. Det är väl ett exempel då? Ja, visst. och Det här med EUs Green Deal och väldigt mycket av det här, alla vägar bär till Rom, men nu är det alla vägar bär till Bryssel. Det, det kommer ifrån EU väldigt mycket av det här. och Sektor efter sektor av samhället ska då styras om eller ställas om här på något sätt. och Man vill ju aldrig kalla det för att det är statlig styrning. För det är fortfarande lite fult att säga, men då pratar man om sådana här missions och så säger man nu går det privata näringslivet in i den gröna omställningen. Nu kommer företagen och går in. Ja, vad är det de går in för att göra egentligen? Och på vilket sätt gör de det? Ja, när du börjar skapa på ytan så ser du att det är enorma mängder other peoples money som de får för att göra det här. Så att de tar inga risker utan vi får sådana här vad jag kallar bidragskapitalism. Då. Ja, det är ett väldigt bra ord. Mm. Mm. Eh, långt tillbaka i tiden när jag höll på att ratta EU-projekt inom forskning, eh, då var det ju en helig regel att eh, man fick inga stålar från Bryssel om man inte kunde visa upp att man fick stålar i sitt hemland också. Så att man var tvungen att ragga stålar i Sverige för att kunna motivera att man mm. fick pengar i Bryssel. Mm. Och inte sällan var det så att de svenska finansiärerna sa att oj, fick du pengar från Bryssel, bra, då betyder det att då är, då är du duktig och då får du stålar av oss. Mm. Så att det, det, blev liksom, det blev en slags självförstärkande effekt. Mm. Uh, och jag hade väldigt blandade känslor inför det där. Jag tyckte det var bra att, man inte, att inte en part tog hela risken. Men jag såg inte så tydligt då. Jag hade en malande känsla av att något var lurt här. Jag har insett efteråt att det här betydde att var och en av aktörerna minimerade ju sina risker. Det blev, det blev väldigt lätt att slänga ganska mycket pengar efter en forskare som mig. Då, eftersom någon annan slängde en massa pengar också. Och Då kunde de visa upp massvis med resultat fast de bara hade betalat halva notan. och Gick åt skogen så hade de bara tagit halva förlusten. Den här sortens strukturer, är det också någonting som blåser upp den här mm. sortens, ja, låt oss kalla det då för gröna bubblor? Ja, det här är ju en av de viktigaste mekanismerna när man tittar på de här misslyckade gröna satsningarna. Jag har dokumenterat bland annat i min bok Gröna bubblor. Ehm och vi tittar på varför uppstår det? Då ser vi att det här är den perfekta jordmånen. Det är som en rysk docka av bidrag. Det är bidrag på EU-nivå, det är bidrag på nationell nivå, det är bidrag på regional nivå, kommunal nivå som sen då ofta matchas upp med ett kommunalt eller statligt bolags egna inom citationstecken, ”medel” och de här kvittas ju hela tiden mot varandra och rättfärdigar varandra. Och på forskarbyråkrat svenska kallar man det här för additionalitet ehm, och det låter ju väldigt bra att de kompletterar varandra. Men det jag sett i de här fallen det är ju hur eh, den ena rättfärdigar den andra och som jag brukar säga, ingen risk är för stor när någon annan betalar. och Det är alltid någon annan på det här sättet och när de då kvittas mot varandra, vad det faktiskt gör, det är att det gör det rationellt att ägna sig åt kapitalförstöring. och Det är väldigt hårt att uttrycka det så, men vi säger så här Lotta, jag lägger en miljon här på bordet och så säger jag till dig hur mycket av dina egna pengar skulle du vara beredd att tända eld på för att få den här miljonen? Ja, ja det är svårt. Ja, du skulle... Inte mycket. Men, men om jag säger så här. kan inte du tända eld på 900 000 så får du en miljon av mig? Ja. Mm. Du har ändå tjänat 100 000 ja, det har på det här. Jag gjort. Ja. Och Det här är vad ekonomer kallar för marginalintäkt mot marginalnytta. Alltså om det kostar mig att Plocka äpplen, det säger att det kostar mig 10 kronor per äpple jag plockar i termer av min egen tid. Om jag kan få äpplet sålt för 12 kronor, då är det rationellt för mig att plocka det där äpplet. Men, men marginalintäkten, det är en intäkt det där bidraget. Det externa tillförseln av pengar, bidraget, är en intäkt och jag är beredd att ”arbeta” inom citationstecken, för den intäkten, det vill säga bränna mina resurser för att få den. och Det här låter cyniskt och det är ingen som gör det här i de här bolagen som skulle säga att de gör det, men när man börjar titta på det faktiska beteendet, att de tar halsbrytande risker. De har ingen koll på vart pengarna ska gå. De har ingen koll på varifrån de ska få el. De har ingen koll på varifrån de ska få malm. De har ingen koll på varifrån de ska få sin fabrik. De har ingen koll på om tekniken funkar, men de har fantastiska mängder bidrag. Och det, här, det har de koll på. Det har de koll på och det är det som är bidragskapitalismen. Och Det är det här att ingen risk är för stor när någon annan betalar. Det är bidrag Dragen går in, där går också förnuftet ut. Och Denna någon annan är ju ofta då politiker mm. som aldrig någonsin behöver ställas till ansvar. Nej. För alltså det, Man kan titta hur många miljoner och miljarder som har förstörts mm. Jag tänker på Örnsköldsvik och Centerpartiet. Mm. Det, det går ju arv att ha liksom någon, en, en hög post där. Mm. De sitter fortfarande i varenda valdebatt och pratar om vikten av det gröna. Det gröna liksom drivmedlet och, så där, och mm. biogas och så. Men det, det, det blir ju ingenting. Nej, det... År efter år efter år. Alla har ställt upp, massor med pengar. No. Mm. Och här, här kommer vi in på ytterligare några aspekter av de gröna bubblorna och varför de uppstår. Eh, så Det ena är den politiska logiken här. Att som politiker behöver du kunna framstå som handlingskraftig och att du gör någonting positivt. och Inte minst för regionen eller för bygden. Och I Norrland är ju det en oerhört kraftfull logik som du måste svara upp mot. Så då får vi det här med hjälmar och spadar och smattrande kameror. Och det har vi sett väldigt mycket av de sista 20 åren och retoriken är nästan på pricken densamma. När Göran Persson står och inviger Sekabs pilotanläggning för etanol ur cellulosa i Örnsköldsvik 2004, då pratar han om grön jobb, gröna jobb. Han pratar om världsledande, exportindustri och omställning. och När Stefan Löfven kommer och inviger hybridanläggningen eh, i Norrland 2020, då är det, det är som att du tar exakt samma formuleringar och sen är det 16 år senare, annan plats, annan teknik. Men det är precis samma logik och då måste vi börja tala om ett systemfel. när det, det upprepas på det här sättet. Nästa del i det här då- det är ju bolagen själva. De tackar ju aldrig nej till gratispengar. Vem tackar nej till gratispengar? Politikerna delar ut det, de plockar politiska poäng på det. Och Den som nu, gud förbjuder- kritiserar det här eller ställer bara lite så här- faktacheckande frågor, den får ju då- en häxprocess mot sig. Absolut. Det är en klimatförnekare, det är Stämtla. någon som eh, sätter käppar i hjulen för den gröna omställningen och, och så bara matar man på med, med, med sånt där. Eller bara osynliggör och, och struntar i det. Och eh, Det blir en form av oemotståndlig stagnation. Det är, alltså, det är stagnation och vi kan förstå varför. Men det är ingen som kan stå emot de här krafterna. Jag kommer att tänka på det finns ju i alla fall ett litet bevis på, på det gröna stålet och det är ju ljusstaken till Vita huset som Magdalena Andersson hade mm. med sig. Mm. Det är väl typ det vi har än så länge. Och det visar ju någonting annat. Återigen då symboliken och mm. hur viktigt det här är ja, för jag tänkt. Mm. politikerna mm. hela tiden. Jag tycker man ser en aspekt till också. Det är väldigt få av de här satsningarna som är på Lidingö och mm. i Nacka och så. Mm. Utan Så gott som samtliga handlar ju om satsningar. Mm. Jag hade en liten Norrlandsturné här för några veckor sedan. Och blev utskälld av några lokalpolitiker i en svensk mm. kommun. En svensk kommun som satsat hårt på att få dit så mycket vindkraft som möjligt för att det skulle attrahera att man skulle få en flygbränslefabrik och lite, mm. den sortens återindustrialisering av Norrlands inland. Mm. Och, och när jag berättade om hur otroligt orealistiskt allt det här faktiskt var och att det här bara står och faller med bidragspengar Ja, de blev ju rosenrasande mm. på mig för att jag var mot att inlandet skulle leva. Ja, just det. Jag, menar, ah. jag, jag är ju en stor vän av glesbygd, jag kommer ju från mindre omständigheter själv. Men kan ju konstatera att väldigt mycket av det här bygger ju på någonting annat. Det, det är helt orealistiskt. Mm. Och Man tror också att man ska få massvis med arbetstillfällen mm. med de här så kallat gröna teknikerna. Precis som all annan industri, det görs ju av robotar nu för tiden. Mm. Det är inte många arbetstillfällen Nej. vi pratar om. Nej. Nej. Har, ni, har ni räknat ut antalet arbetstillfällen? På? Det skulle vi ta och göra. Men det kan inte vara många Nej. om du inte räknar upp ja. innan Medan du tänker, om vi bara tar vindkraften i sig då. Det är ju väsentligen noll. Det, vill säga det, det kommer några personer och gjuter betong och ställer upp den där grunkan ute i skogen och det är bra för den lokala pizzerian där under ett par månader eller så. Men när verket sen står på plats så har man ju nästan ingen personal alls på plats utan man har servicetekniker som tar bilen och åker dit och kollar läget någon gång ibland eller åker dit när det är kris. Men det är väldigt få personer som jobbar med det. Det jag skrev i Göteborgs-Posten om den kinesiska vindkraften var 15 miljarder och noll anställda. 15 miljarder i investeringar. Och just läser och årsredovisningen är inte personalen särskilt väl beskriven ledningsgrupp och så vidare. Och en viktig orsak till det är att det finns inga anställda. Det, det är noll, verkligen. En viktig orsak till att det här sker och vi kommer tillbaka till det hela tiden. Det är det här. Vad händer när du riskerar någon annans pengar? Det är EU-pengar, det är svenska statens pengar, det är regionens pengar, det är energimyndighetens öronmärkta pengar. Eh, här är ett, det finns ett begrepp inom nationalekonomin som eh, är moral hazard. Och Det innebär enkelt uttryckt att när du förvaltar någon annans pengar så riskerar du att ta mycket mera risker. Eh, och, och Det är vad vi ser hela tiden här. Och Nu kommer vi tillbaka till den ekonomisk historiska kontexten i vilket det här sker. Den läxan lärde vi oss aldrig i finanskrisen. Vi skriver det här, jag, Magnus Henriksson och Mikael Stenkula, i vår nya bok Moonshots and the new industrial policy. Den finns ju gratis att ladda ner från, från, företagets, eh, från förlagets hemsida. Men här skriver vi då om finanskrisen och det är mainstream laborekonomer som har gått igenom och visat att en viktig orsak till finanskrisens uppkomst det är ju att den amerikanska staten via sådana här Home ownership-program Eh, ger Fannie Mae, Freddie Mac, de här statliga bolåneinstituten, möjligheter att garantera nedsidan. Alltså de nedsidan är politiskt garanterad i de här subprime-lånen till minoriteter som inte kan betala. Och Målet med detta det var just det här att du skulle ha en månlandning-logik alltså med politik som ska styra näringslivet mot att uppnå olika sociala mål. Vi vill öka mängden eh, av befolkningen som äger sina egna hem, inte minst i minoriteter. Vad gör vi? Vi börjar öronmärka stora mängder pengar för det här. Nu blir finansindustrin, fastighetssektorn, instrument för att åstadkomma olika politiska mål. Vad händer? Nersidan hamnar hos eh, skattebetalarna. Vi börjar ta absurda mängder risk. Riskerna paketeras sen i olika konstiga derivat som ingen förstår. De flyttas sen runt och hamnar då som små toxiska vätebomber, atombomber runt om i ekonomin. och Det där fortsätter och vinsterna är riskfria så länge musiken fortsätter. men en vacker dag så tar other people's money slut och någon måste dra tillbaka och, och, och det är då det smäller. Va? Men den lärdomen, den drog vi aldrig från finanskrisen och som en följd av detta håller vi på nu i stor skala och upprepar det här på område efter område och nu kallar vi det istället för grön omställning. Jag har en liten Kanske relaterad, kanske orelaterad fråga. När det kom det här med nollräntor och till och med negativa räntor. Mm. Jag är inte nationalekonom, men jag kände en konstig känsla i magen. Jag tyckte det här är ju, det här är ju fel. Mm. Så här ska det ju inte funka. Och hela idén om att du ska få betalt för att låna pengar eh, det, jag såg det som teoretiska resonemang för att få fart på ekonomin. Men samtidigt tycker jag att negativ ränta är en jättestor varningslampa som säger att någonting är fel i systemet. Mm. Det borde inte funka som ett sätt att få fart på ekonomin. utan Det borde ställa investerare dra öronen åt så och säga att något är sjukt, något är skevt. Här. Mm. Har, har ni tittat lite grann på vad de här negativa räntorna eller nollräntepolitiken har ställt till med? Det är ju en del av den makroekonomiska kontexten i vilket allt det här sker. Och När du sen kombinerar det med att du öronmärker olika typer av gröna lån, kreditgarantier, du får en extra låg ränta och du är inte ens återbetalningsskyldig om det går åt pipan, då har vi skapat precis samma struktur som gav upphov till finanskrisen. Och där befinner vi oss nu eh, med. Det är bara så här man kan förstå förekomsten av Northvolt, eh, H2 Green Steel, Hybrid, det som pågår i Norrland med alla de här satsningarna. Det är bara så här jag kan förstå det. Och alla dessa kommuner som har satsat som miljö? Ja, miljarder, tråkigt Milja ja, nog. Det det mm. ja, Boden, ja. är det miljarder de har Är ja, Det är nog uppåt en 50 000 nu per invånare. Ja, alltså. det det. Ja. Mm. Ja. Ja, då tar vi fram nästa ekonomibegrepp som är väl en, en ekonomisk nolla som jag känner till. <laughs> Too big to fail. Ja. När man har hamnat i en situation att man har investerat enorma summor i någonting så blir frestelsen väldigt stor att slänga ännu mera pengar efter det hela därför att det är för stort för att tillåta det hela att krascha. Eh, om, om nu typ Boden har skuldsatt med 50 000 per kommuninvånare, att då komma ut och säga att det här var ingen bra idé, nu avblåser vi det hela och nu har vi 50 000 per capita att betala av här några år framöver. Det kanske inte är det mest frestande för en lokal politiker att då stoppa festen. Nej. Man kan alltid avgå. <laughs> ja, eller, eller hoppas på att förlora nästa val. <laughs> här är en annan aspekt på det här. Eh, behavioral economics, alltså beteendeekonomin, när den fick fäste i vårt sätt att förstå världen. Det är ju Daniel Kahneman, eh, Richard Taylor och en del andra nobelpristagare. Då. Det har ju använts då som ett sätt att förklara varför människor eh, inte är rationella på en marknad. Varför marknader kan vara irrationella. Men varför skulle politiken vara frikopplad från alla dessa biases åt olika håll? Det här med eh, sunk alltså du kastar bra pengar efter då, dåliga pengar. Du gråter över spild mjölk. Eh, det har vi sett att människor håller på med. Varför skulle politiken vara frikopplad ifrån detta? Varför skulle politiken vara frikopplad ifrån det här med overconfidence, att vi tror att vi vet saker vi egentligen har noll koll på? Och inte minst de här flockmentalitetsaspekterna av beteendeekonomin. Allt det här ser vi ju med den gröna omställningen. Det är halleluja stämning. Man bekräftar varandra, det är konsensus och de träffas på sina konferenser och de pratar grön omställning och nu är det vätgasstrategi och så ska vi mobilisera och så ska vi samverka. Och de får priser mm. och utmärkelser över att de är så duktiga entreprenörer. Mm. Man delar ut priser till varandra, mm. förstärker varandra i, mm. i allt det här. Så det kan pågå ganska länge, eh, men det, det blir som en egen industri av bekräftelse. Mm. Och där blev det tyst i rummet. Och Det brukar vara en bra indikation på att eh, nu är det dags att runda av det här. Mm. Har vi någonting vi kan klämma in här som snygg avrundning till det hela? Jag kan ju berätta en liten historia. Eh, jag skulle till en konferens och prata, det är nog nej, ett och ett halvt år sedan tror jag. Och eh, jag... Eh, det tog ganska lång tid innan jag kom upp till min panel där jag skulle vara med och jag, jag började med att säga att ja, vätgas har ju ibland framförts som hållbarhetens nya rockstjärna. Så. Och, Ja, jo ju de andra. Och sen, sen vände jag på det där och sa att ja, de rockstjärnor jag lyssnar på, det är sådana som eh, eh, kraschade hotellrum, eh, spräckte budgetar, havererade sina världsturnéer och fick avsluta dem och var osams med varandra och började slåss på spelningar ungefär. Ja, men Det är lite Guns N' Roses, tidigt 90-tal. Eh, och så att ja, och vätgasen är lite den sortens rockstjärna. <laughs> och, och Sen förklarar jag lite vad jag menar med, med det att vätgas egentligen inte är särskilt realistiskt att, att tillskriva någonting. Eh, och jag, jag har aldrig fått så mycket uppskattning för ett paneldeltagande. Jag brukar vara ett usel i paneler. Jag kommer liksom inte till min rätt riktigt tycker jag. Eh, men jag blev heller inte inbjuden att komma tillbaka. <laughs> nu, nu är ju det här podden Gröning och Blomgren utanför. Ja. Har, har du hamnat utanför för att du är den där lilla pojken som säger att kejsaren är naken? Ja, en viktig insikt här längs vägen när jag har rotat i de här gröna bubblorna, det är etanol, det är biogas, det är vindkraft, det är vätgas och så vidare, det är ju att det har inte funnits någon som ställt kritiska frågor och varit jobbig längs vägen. Det har fått pågå alldeles för länge. Och min slutsats har då varit att, ja men då får väl jag vara det då. Jag, är, jag har ju tidigare varit aktiv professor vid ett välrenommerat svenskt universitet och jag noterar att i många verksamheter så finns det massvis med akademiker som säger oh, det är jätteviktigt med universitet för den fria tanken och kunna utöva samhällskritik och allt möjligt annat. Men jag noterar att flera av de stora, viktiga frågorna i det moderna Sverige har den akademiska världen fullständigt missat. Mm. Hur många kriminologer har undersökt vad massinvandring från Mellanöstern har inneburit för brottsligheten i Sverige? Så gott som ingen. Ingen har vågat göra det för att det inte varit politiskt korrekt. Hur, nu har du visat här att en hel bransch med hjälp av statlig dopning är rena träsket vad det gäller förluster. Mm. Hur många ekonomer har varit inne och studerat den saken? Ja, det är ju bara du. Sen finns det, ja, det finns ju väldigt många vad man kallar vindkraftsforskare eller de som forskar på vindkraft eller energisystem eller tekniska system eller innovationssystem. Många av dem har ju då många miljoner ifrån Energimyndigheten och liknande finansiärer och ja, jag är ju förvånad att det vi gjort är så. Det är ganska banalt egentligen. Det, det är lite hårt jobb. Det är ett gäng månader att dra ihop alla de här tusentals vindkraftsverken och de relaterade företagens årsredovisningar och räkna ihop det här. Man behöver vara noggrann i det, men det är inte särskilt avancerat. En del i det är ju att det, det är jobbigt att vara kontroversiell. En annan del är ju att den inomvetenskapliga logiken handlar om publicering och meritering och eh, många nationalekonomer i takt med att konkurrensen har ökat. Det är konkurrens om externa medel, det är konkurrens om allt färre tjänster, det är konkurrens om publiceringar i eh, ett gäng tidskrifter där forskare från hela världen håller på och eh, skickar in grejer. Eh, då är det där man måste lägga sin tid för att göra karriär i systemet. Men sen är ju pengarna så politiskt styrda också. Ja. ja du får ju pengar om du forskar på vindkraft positivt. <laughs> ja, det, det kan vara så att om jag skulle skicka in en ansökan som handlar om att jag vill jag vill studera eh, jag vill göra fallstudier av människor som har fått sina liv förstörda av vindkraft. Mm. Ja, Det skulle jag inte få pengar för. Nej, Kanske inte, men nu börjar man i alla fall uppmärksamma det. Men mm. först tystar man det totalt. Jag tror inte du skulle få det. Nej. Så man säger att forskningen är styrd. Den är, det som styrs är inte forskarens slutsatser utan det är, det är egentligen mycket mer subtilt och allvarligare. Det är forskarens frågor. Som mm. man frågar får man svar. Mm. Så, är ja. Så då vill jag passa på att säga till alla mina kollegor där ute. Släpp sargen, kom in i matchen. Jag är rädd att svenska universitet är på väg att göra sig själva onödiga eller ointressanta. Genom att man vågar inte fråga om, forska om brännande frågor. Utan man gör sånt som är bra för karriären för stunden och som ger en extra artikel i den lilla tidskriften som sen ändå ingen läser. Våga ger på de riktiga frågorna och våga ge ut i samhällsdebatten. Ja, det svider, men man kan åtminstone gå och lägga sig på kvällarna med gott samvete för att man inte har fegat ur. Ja. ja. Det är väl där jag har hamnat också. Det är, ja. ro, det är roligare så i alla fall. Kul att vara här och prata <skratt> med <laughs> er <dem>, inte annat. <laughs> Stort tack Christian för att du har släppt sargen och faktiskt gett ut på isen och härjat. Det gillar vi. Ja, ja Bambi tackar så mycket för det. <laughs>